Hej allesammans! Hej då! Nej, Vad fan var hej då? Nej! de var nej. Det där var en kort Nej! episod. Ja, 2 sekunder. Nej, Så. men hej på er och välkomna till dagens avsnitt av Filmbits. Lumberjack. Nej. Va? Nej, jag tänkte mer... Så ja. Så tänkte du. Ah, nej, vänta lite, jag har ju redan... Ah, vänta, jag har dem, ja. Fan, det är ju skitbra ju. Då börjar jag... Electric Circuit. Va? Ja, det behöver du. Väldigt mycket av. Fast du har gjort en väldig massa. Nej, men jag kan göra fler. Vi ser varför, för att trimsa. Jag behöver 4 stycken. Jag vet exakt vad jag behöver, så det är inga problem detta. Nu ska vi se, Jag jag behöver förväntar mig inte att mer. det skulle vara. Det. Ja. Har du det eller? Eller har du A? Ja. Nej, det har inte där. Så, nu har jag 2 sådana. Vi ska ha en sån till oss nu. Det blir Varför? Iron och såna. Vad ska du göra? Till dig. Ja, men vad för något? Gåva. Oh. En, två. Nu har vi varsin sån. Kommer Att du nu jag kan eller? få en gåva. Fan, nice eller? Vill du en Så jag var Iron-hjälm lite... eller? Ha. Va? Iron-hjälm. Tack, Grimsten. Kolla, kolla, kolla huvudet här. Yeah! Fattade, ladda Va? skiten. Skiten laddar när du vistas i solen. Ja, jag vet. Men hur är det nödder då? Jag vet inte. Nej. Men Nej. det är ändå bra att ha den på sig. Det är som en Iron-hjälm med en solar panel på. Så den skyddar ju dig. Fan alltså. Så du kan flyga länge i solen nu eftersom den ger dig energi medan du flyger. Fast nu håller solen på att gå ner, så då hade vi tjänat på om vi hade vars en säng och så. Ja, fast nu har inte jag sett. Nej, hur har du tänkt läsa det här nu då? Genom att låtsas att du Jävlar, är inte... det 170 000 i den? Ja. Redan? Det går ju snabbt med de low voltage där alltså. Jävlar. Men det kan man kanske förstå. Det går bra fort alltså. Du är som ett glas. Ja. Oj. Slår i Ska huvudet då. det inte vara fönster, eller det kan jag fixa? Vart då? Jag fixar. Lovar du? Typ. Vad fan alltså. Så. Så. Varför just här? Räcker ju att vi har det så bra. Inte med att det går fram ut dit där, så att det är till dem. Så att det blir bra. Så här, det är sånt Så att du är... jättestort... Här har jag missat. glapp. Sen den här trappan tar jävligt mycket plats, men skitsamma. Ja. Synd att huset är så litet. Jaha. Just det, jag är färdig där nere. Fan vad gött. Nu ska jag bara göra en jävla massa betong. Det kostar Iron det. Ja, jag har det. Nice. Eller bra Nej. det. Vad ska vi ha i den här? Rolling machine. Inget glas på övervåningen. Nej, Jag jag vet inte om tänkte man vill fixa det. testa med lite mer modernt här, om man tar sådana istället till exempel. På sådana. Är det snyggare om du bara kollar för att se liksom om man istället byter ut dem här till sånt eller jag vet inte. Nej. Inte?
Nej. Man tänker att den var ännu högre. Ja, så ja. Ja, visst. Kör va. Det kan nog bli något. En, två. Genomskinlig spegel. Här. Tre, en, två, tre, två, tre. 1, 2, 3. Man skulle hitta som golden apple, så man märkte in den i kondenser. Gud, uppe. Och sen kostar hur mycket som Har helst. du ett vanligt apple? Nej, jag har käkat upp den. Va? Men jag hugger ett träd där ute va. Vi ska rätt göra det. Vi måste testa. Vi ser hur mycket sånt det vart. Säkert hur mycket som helst. Tror jag. Har ingen yxa på mig eller? Drillen går ju inte snabbt på dem eller? Eller kanske går lite snabbare. Ja det gör det. Drillen hugger snabbare. På Vart trä då? till och med. Det jävla overpower drill alltså. Klart det är häftigt. Så nu hoppas vi på att det trillar med äpplen där efter ett litet tag då. Men du Ja. måste stå upp snyggare här. Typ jag tänkte mer att det är något speciellt golv där va? Vart då? Att det är som en liten, ett däck, alltså att det liksom går ut lite här. Ja. Ska vi göra det med trä eller? Lita på något. Ja, just. Vadå lita på något sätt? Va? Det är ju inget. Va? Nej. Vad Nej. behöver jag för min redstone igen? Red alloy. Vi ska se. Noxa. Oj, jävlar. Du måste ha recipes mode. Du får kasta bort det du. Vänta, har du lava eller något? Nej men. Vad fan. Just det, jag var inne i min single play för att jag var inne i min single play för att du whinade. Så, Jag vet kastar inte ut vad jag det. ska hålla på. Nu lägger det i vattnet där. Red alloy, det är ju sån här red alloy ingot. Och det smälter det tillsammans. Då smälter du antingen koppar eller iron med redstone. I en alloy furnace stod det här. Eller fanns det fler sätt? Men alloy. En alloy furnace, det gör du med bricks. Ja, just det, jag med. Och det är det du får göra. Och då måste du bygga clay. Ja, det har vi i vattnet, tror jag. Ja. Så det är absolut inget fall. Det står ju... Alltså, det blir jävligt snyggt med betonggolvet nu. Ja. Jag vill Ler se. inte. Jag skojar. Inte alls. Ja, just det, nu vrider de inte sig. Det är lite tråkigt va. Nej, så heter det inte. Jo. Nej. Ja, det blir riktigt snyggt faktiskt. Jag ska ner och kolla alldeles strax. Nej, vänta, jag måste lägga mer. Innan du får kolla. Jag vet inte om den blev Fan, lite tråkigt va. bred. Ja, skitsamma. Jag kommer ner nu. Nej, inte. Kan jag komma ner nu då? Går jag ner? Nej, alltså. Yeah. Känner gött att gå på. Jag vill testa. Oh shit vad snabbt man tar sönder. Men känner vad gött att gå på jämfört med en vanlig sten. Är det ljud då eller? Nej. Jag menar, här. Va? Där var en grop, ja. Nej, men det var faktiskt riktigt vackert. Ja. Det var riktigt fint, kan jag säga. Det ska vi ha där nere. Jag tänkte med här Jag tänkte sätta känns. lite redstone lamp. Oj. Ja, jag måste verkligen göra en axe. Det är något jag har behov av. Vad sa du? Hittar, fick du något äpple?
Eller vänta, jag tror vi hade såna ruby. Jag vet inte, jag har glömt bort det projektet. Så jag får gå ut och kolla. Ugge, tror jag man tar testa. Det ligger 2 saplings, that's it. Fick inget äpple. Fan vad drygt. Ja. Liksom, här kämpar vi och så bara, nej, ni får ingenting bara. Någonting vi ska skaffa då, va? Det är ju... Hur lägga ner den jävlen? Jävlen. Det vi ska skaffa är... långsiktigt mål. Och där ingår det... Okej, okay, Red Matter Hammer. En Dark Matter Hammer får vi prioritera. Då behöver vi 2 stycken vanliga Dark Matters. Och då behöver vi... Det kan vi crafta. Och det kan vi crafta. Du, vet vad vi behöver? Vi behöver extremt sjukt jävla mycket kol. Och diamond. De 2 grejerna, kol och diamond, behöver vi jättemycket av. Om vi ska bli overpower, okej? Okay? Oj, så, vi gör inte mycket... Nej, men då, om vi har en chest för kol och diamond, eller kol. Så vi måste skaffa pengar, alltså. Om det här är läget. Ja, jag fixar. Jag ska däremot fixa en yxa här nu. Och hugga saker. Men jag vill få tag på ett äpple, så det är så tänkt jag göra nu här. Om vi kan. Så. Fyra, en, två, tre, fyra. Så vem vill du dö först eller? Ja. Det är jävla schysst. Vem vill dö först? Hallå? Ja, men du är på. Ja. Du då, ja. Ska vi kutta lite här, hoppas på det bästa. Klart vi ser det. Hoppas på ett äpple. Men ja. det är alltså kola diamond. Ja, jag fixar pengar. Och sen behöver vi också glowstone och massa sånt i crafting, men det är inte jättemycket. Nej, sprängs inte. Ja. Duktig. Så, ja. Det är ju en gunpowder, kan vi lägga in i. Vad är en gunpowder, va? De är 192. Jag förmättar ganska mycket. 192, det är inte jätte. Om man säger så, det kunde varit värre då. 192 är hyfsat mycket. Ja. Jävligt lätt att få. Nej. Jo. Men borde inte det droppa grejer nu, eller vad var det jag högg ner? Det var alla här borta. Ja, ett äpple. Mission complete. Nu ska vi, jag ska kolla vad ett vanligt äpple är, sen ska jag göra lite golden apple. Kolla igen. Jag tror man kan göra extremt bra golden apple med goldblocks runt, men vi ska med nuggets. Den ligger på EMC vanligt äpple 128. Ett äpple. Ja. Jag hade 30 äpplen förut. Då har vi golden apple och den ligger på 2000 nästan. Jävlar. Men det är bara för att man hade 9 stickna sådana. Jag tror det blir billigare att crafta det om man gör nuggets. Ja, ja, det blir billigare. Mycket billigare. Jag ska fixa lite pengar. Vill du ha hjälp eller? Nej, men jag kan ta en drill. Du vet vad du hade behövt? Nej. Eller när du kan fixa, men... Nej, men du har en diamond pick, det är skitbra där inne. Det vi behöver nu. Alltså det är kol. Vad behövde jag, sa du? Du behöver pickaxe så du kan mina där inne. Ja, jag har en pick. Men du ska in i Ned och vänta, gå inte in då. Nej. Where does we have... Här, du kan göra sån här, vänta. Du ska in i Ned där. Ta på dig dem här. De kommer hjälpa dig, då har du hjälm och byxor. Gå in där nu och kämpa. Och sen jetpack på ryggen, är en jetpack fullad eller? Ja. Oh. För den har ganska mycket energi här. Ja, men jag minner fullad. Hej då, Dimse. Hej. Jag kan nu ladda upp min lappack nu här. Yeah. So. Look at me now.
Nu ska jag göra en kolkäst. Den ska bli helt full med kol. Oh! Det är därför du fick byxor, du inte skulle dö. Har vi keep inventory på? Nej, game rule finns inte. Så du får inte dö, det vill säga det är därför jag gav dig lite armor nu så du skulle klara dig där inne. Så ja, men det var lite lova. Spela med lite defense. Skydda dig, spela fegt. Ja. Det är en bra idé. Så, jag hittar lite... Jag kan börja växa bort massa skit som fyller upp chest och sånt som inte kommer användning av till kol. Det är kol vi ska prioritera nu. Och diamanter, men det gör vi utav dina glowstone. Och lite kol. Sen Nikolaj, sånt där behöver vi inte så jättemycket. De är ju EMC1, så jag får ingenting för... Oj, det är inte mycket. Eller vi har alltså, vi lägger in någonting vi inte ska behöva. Det behöver vi. Det behöver vi, det behöver vi. Det är en vettig fan. Nu ska vi se. Var la jag in det? Så när en stack. Gött, försök få jättemycket. Ja. Och inte försöka slå någon igen. För det är väl lite dumt. Men hur mycket är en gastetåre väl? Ja, om du får tag på en kan du kolla. Alltså bara 50 000, bara oj. Samla kolet där, nu ska vi se, det hade vi en golast. Generatorn är ganska full ändå. Helt. Med rit. Va? Ja, det var... Glävsten. Åh, give me that shit. Det är så mycket sånt här skit. Jävlar vad glöst. Ja, det var. Ja. Kunde man slänga in såna här skit pickaxes där? Nu när vi har så mycket bättre. Det är som min drill är ju en spade, så den börjar inte. Ja, det är som allt, känns det. Så, vi testar att lägga in en kol där nu då. Ja, jag har två stacks. Det går ju fort som fan. Vad är det för block? Nice. Nether code. Nether code. Nej, det är inget vi behöver. Jag tar det så jag kollar EMC så. Nej du, om du tar sådana mineraler, jag tror du kan få sådana zombies efter dig om du håller på att plocka. Nej, det var en bredvid mig. Ja, bara för det kan hända grejer konstigt nog. Jag vet att jag har sagt det förut, man. Nihi. Den koden går väldigt bra. Det gör den. Ja, jag tror det. Som, fast inte GTA. Inte GTA. Nej. Jävlar. Så. Komma, tre sex. Nej, vad nära. Här hade jag en säng och här har vi en sån kille. Ja, ah, håll inte på. Åh jävlar, han slår mig. Oh, vad är det med då? Nej, slåss nu inte där inne. Attackerar han dig? Ja. Men det var för du tog dem ju. Det är det jag sa. Lär dig lyssna. Nu ska jag nog flyga för det mesta. Nej, och sen söndriga svärd och sånt. Det kan man inte lägga in som du sa att du gjorde innan. Vad ligger han som på? Ja, det vet jag inte. Vad tycker du om jag får sända glowstone? Ingenting. Vi behöver ju glowstone dust ju. Jag tänkte om de brydde sig om jag får sända deras glowstone. Nej, det händer ingenting. Det är inte vanlig nether rack heller, men... Däremot annat. Sånt här lite roliga grejer där. Ja. Så? Nu kan jag gå och mina kol kanske. Också. De kan ju råta vara där. Det finns massa kol i källaren, vet du. Nej, men jag lät det vara kvar, för det är ju ditt kol. Han försöker slå mig. Vad är det med? Hur mycket dust har du nu, då? Det ligger massa på marken. I inventariet har jag 3,5 stök.
3,5 stack. Och så har vi massa i kistan. Ja, just. Men jag håller på att fixa i kist. Men här fick jag rent. 5 stacks. Nice. Ja, det är ganska fri. Yes, fan, nice. Jag glömde att sätta waypoint igen. Okej. Okay. Oh, här är sån Saphir. En. Cool. Jag har inte mycket hurra för. Oh shit. Oh, lava. Jag lägger just en vid lava. Hittar man tin direkt liksom. Det skulle man aldrig gjort till Filivis liksom. Så. Så att det fanns en spawner vid portalen, eller? Vilken portal? Nej, en spawner vid nederportalen. Alltså nedertempel var det? Mm. Om du sa att det var en spawner. Men Nether-tempel, där är ju Spanos. Mm. Blaze-Spanos är det. Det är fräckt. Det där du dog i Dreamzone serien. Ja, några gånger. En gång. Nej, två. En gång. Två. Jag var där. Och så gick jag in igen och dog. Jaså. Ja. Ja, det var en jävla massa gånger. Sådana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stacks. We need mer smör. Uff, där rann det mer. Vi sparar någon halv stack till crafting. Ja. Kan vi göra. Så mycket kol har hittat här, 22 stycken. Det går ju mycket snabbare att hugga glowstone och växla. Jo. Det går ju så jävla mycket snabbare, men jag försöker hitta diamanter här också. Så att... Och andra roliga grejer. Som iron här, som är bra. Ja, det är riktigt bra. Så. Mm. Jäklar, vad det är. Det är för crafta det vi ska crafta på, med någon annan massa diamond blocks och sånt. Jävlar vad glövstön jag hittade. Om vi inte skulle satsa på det jag tänker på. Det kanske vi skulle vad gjort. Vad ja, ni kommer på ju på ett par avsnitt sen så hittade jag en ravin och den skulle utforska. Men nu hittade jag ravinen från ett annat håll så det gjorde ingenting. Härligt. Nej, vänta, jag hittade nog en gotta till och med. Men där borta lapis, det har varit sjukt mycket. Alltså det är en lapis var ju nästan 1000. Det är 800, typ 64. Ja, det var jävla mycket. Det är supernice. Och så hittar man ganska många också. Igen. Ja, man får ju mycket på en år. Mm. Oj. Nice. Är du fortfarande i grottan eller? För jag behöver komma härifrån. Ja, men jag är på safe place. Men vänta, ska vi gå redan därifrån? Hugg med, vi kommer behöva skitmycket. Ja. Jag behöver också mycket. Till vadå? Diamondry. Det är 3 diamanter. Det har ja. Du kan till och med crafta en diamondry nu utan de där använda glow. Lägg glowstonen i den kisten som sitter lite forever alone uppe i... där. Den sitter lite upp över som crafting sitter lite forever alone. Mm, den gör det ju. Ja, här var den ravinen jag kom in till. Och då bytte jag håll och gick hitåt. Och här var det kol, det skulle jag ju ta. Men är det kvar nedre, eller? Ja, just nu. Du måste lägga det där. Det är inte länge till det. Nej. Och hade jag mat... Där hade jag där. Det är ju springat fel håll.
Eller vad gör du nu? Man kan mina i Minecraft. Jaha. Tror jag. Var det inte la här någonstans? Jo, här var det. Här har vi det. Åh, vad nice. Vadå för? Kan man sätta waypoint här nu, eller? Ja. Waypoint. Oh, iron. Brott. Start. Jäklar, vad oversett. Nice. Ta kol om ditt då. Ja. Jag tar alltid ett. Här ska jag säga, här hade vi Ruby. Det var den jag skulle utforska för jättelänge sedan egentligen. Nu ska vi se, där hade vi lite sånt. Och så detta är lågt, lågt nere detta. Här kan vi hitta, här hittar vi guld. Oh, cool. Fast det var inte mycket. Oh my god, vi hittar ihop massa tungsten. Det är massa diamanter detta här. Hur mycket är det då? Tre stycken är 60 diamanter hittar jag. Så en, två diamanter. Mm, det sa jag innan. Fan, nice. Exakt, två diamanter också. Jag tar det jag når här. Fan, vad hoppat. Mm. Ja, just det, tung... Vad sa du? Ja, jag fick också två tungsten. Nice, det är fyra diamanter. Jag trodde det var iron. Kol, eller, kol. Kol. Men jäv... Och du missar. Vad rödsten. Det var ju schysst. Missade du med rödsten? Jag tror hitta lapis. Men kom annars hit. Jag är här en jättestor gata. Mycket att utforska. Jag hittade en gruva. Eller... Så. Vad var det lapis? Det du missar koppar, det är väl ganska mycket. Nej, inte. Alltså jäklar med creep. Alltså, skojar de, eller? Det är inte. Kan de ta det lite? De har kommit upp 30 oh, creeper! Creepers. Ja, bra jobbat. Det kan väl vägen dit, hoppas jag. Ja, allting ligger där. Vid lavan. Ja, bra jobbat. Tack. Hade... Jag tar med mig allting här nu. Jag spanar vid... Vi hade liksom jetpack, diamondsaker... Allting ligger där. Solar panel, hjälm... Tungsten... Jag gav det till och med examen som inte ens jag har. Nej. Tänk på att du ska inte springa runt med full tåp, inte halvt som du gjorde. Oh, vänta, ligger inte min säng här då? Den kan inte vara försvunnen. Jag tar med mig all jävla ull här i alla fall. Så. Det är ju bra jobbat. Glowstone, ja. Hade du på dig det också? Då? Ja, det är bra jobbat. Men skynda dit jag var då, där ligger någonting. Nej, jag kan inte, men det är bra jobbat att du liksom fortsätter mina med all din glowstone. Och jag tepade att du inte, att du inte lämnar, ja. Men jag är liksom random i gott här. Vart är jag tillbaks nu? Det kan bli lite avancerat. Följ efter mig här, va? Vi får pröva allting. Vi springer inte ditåt. Det är hitåt. Ner här. Ja, nu ska han skjuta ner oss i lavan också. Ja, kan inte du döda honom då? Men det är bara att springa. Det är några större problem. Helvete, jag dör! För fan! Nej, det är lugnt. I took an arrow to knee. In hit ska det vara, men var fan dog du nu? Var minar du? Så? Liksom, du hade ju liksom allt värdefullt. Ja, jag tar det för jag har lugnt. Vänta, bara, här ligger det ju. Ta det nu då. Allting? Ja, nej, jag vet inte hur mycket där är, hur mycket som har åkt till lava och så vidare. Ja, gå inte in dit då. Det ligger liksom i lavakanten. Jag såg en jetpack. Plocka upp allting. Ja, solohjälmen ligger där, det är bra. Jetpacken så att du fick, och så glowstonen. Du, alltså, du ska inte fortsätta mina om du har mycket värdefullt på dig, utan du ska gå ut och lämna dig på kästen. Ja, håll min sexa då. Ja, det gör jag. Varför tog du med en massa byggmaterial nerför?
Och jävlar, vad händer nu? Det värdefulla ligger kvar där son och Men upp vad allting. fan, vad händer? Du är uppe allting nu. Så, här då. Vart fan är tillbaks? Jag hittar inte. Oh, rösten. Vi går upp nu och så lägger du allting i kist. Glowstonen lägger du i den kisten där uppe. Jävlar vad tur vi hade med Glowstone. Var det något du tappade i lavan eller? Nej, ingenting. Jag har följt inventarium. Ta jetpackarna istället. Nej, vänta. Oh, du tryckte ju upp mig. Jag tappade Så, väl lägg ingenting. glössen här. Ja. Lägg in mitt kol också så. Det Och där är så på. lägg tungstenen också. Glowstone och tungsten. Lägg det på glowstone på den sista raden där under. Inte där. Inte den. Den där uppe. Ja, Forever där. alone där uppe. Så tungstenen där och så glowstone där nere. För det ska göras till sånt. Diamond. Bra, då kan vi börja. Vi ska bara lägga in detta kan vi lägga in här då. Jävla grejer. Jag tar ut kolen så jag inte råkar göra så. Tungsten har vi där, det ska vi ha till diamanter. Så lägger jag en diamant. Kväll, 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 kväll. Och så all tungsten och mycket. Bra. Avbilda dem där. Vänta, vi tar. Tog vi allting där. Sen så behöver vi Och massor jävlar, vi sånt här. fick, kolla vad mycket kol vi fick på 17 glowstone. Vadå?